Varmt välkomna. Och då låter vi Linda Jakobsson börja. Tack så mycket för det. Ja, som sagt, jag kommer då från den gröna och liberala tankesmedjan Foras. Kan jag börja med att fråga, hur många här inne vet vad en tankesmedja är och vad den gör? Ett par stycken. Då kan det krävas en förklaring då. Man kan säga att vi fungerar lite grann som länken mellan forskningen och beslutsfattaren. Att vi samarbetar med de främsta forskarna i landet inom en rad olika områden och publicerar rapporter och policy papers, olika skrifter på olika områden och gör den begriplig för beslutsfattarna så att de förstår vad forskningen säger. Och så försöker vi sammanfatta detta i olika seminarium och i rundabordssamtal och genom konferenser. Så de områden som vi fokuserar på är då migration- och integrationsområdet som jag jobbar med. Sen har vi forskning inom ekonomiska reformer. Vi har inom digitala samhället och miljö och klimat. Så vi är ganska så breda. Och vi är från början startade av Centerpartiet tillsammans med Studieförbundet Vuxenskolan och Bertil Ohlin-institutet. Så vi är gröna och liberala, men vi är partipolitiskt obundna i vilken. Så förstår ni ungefär vad en tankesmedja gör nu? Det låter bra det. Jag kan berätta lite om mig själv också innan jag börjar. Jag har en bakgrund inom forskarvärlden och även inom journalistiken. Och började på Fores i höstas, i augusti. Närmare bestämt då flyktingkrisen blev ett faktum och jag slungades in i mitt jobb som projektledare för vår sajt migrationsinfo.se. Som Fores har drivit sedan 2010, där vi presenterar forskning och statistik om migration. Det är lite det jag ska prata om idag, är lite grann en bakgrund. Så hoppas jag att det blir ett intressant samtal efter det. Jag kan också beskriva mig själv som en ekonomisk migrant, en sån som är så bespottad idag. Jag flyttade till Australien för att släcka min äventyrslust. Jobbade lite grann där på kaféer och i jordbruket och sen så flyttade jag till Storbritannien för att plugga och jobba lite grann. Och sen flyttade jag hem till Sverige när jag blev med barn för att föräldraförsäkringen var bättre i Sverige. Så att mina skäl till att migrera är väldigt mycket sämre än de flesta som kommer till Sverige idag kan man säga. Ja. Som sagt, migrations- och integrationsområdet. Jag ska inte gå in på allting det vi gör idag, för det hinner vi inte med. Men ni får gärna besöka vår hemsida, fores.se, om ni är intresserade av vad vi håller på med. Jag kan nämna några av de fokusområden vi tittar på. Och det är mycket sysselsättning, etablering av nyanlända, bostäder, civilsamhällets betydelse för integrationen och attityder till invandring. Jag ska nämna lite grann av den forskningen som vi har jobbat med senare i presentationen. Men det är ju det här som är det centrala. Att vi tror att det är nu vi har en stor förändring i migrationen. Men det som händer just nu är egentligen bara en logisk följd av ett nästan 100-årigt skede av en ganska så hög invandring till Sverige. Den här grafen visar nettoinvandring, det vill säga skillnaden mellan utvandringar och invandringar till Sverige. Så att någon gång omkring 1920 så blev vi ett nettoinvandringsland, det vill säga vi hade högre invandring än utvandring. Innan dess, runt mitten av 1800-talet och slutet av 1800-talet hade vi ju en väldigt stor utvandring från Sverige. En femtedel av vår befolkning utvandrade till framförallt Nordamerika. Och mycket på grund av samma anledningar som människor kommer till Sverige idag. Politiskt förtryck, religiös förföljelse och fattigdom. Och då hade vi ju tur att de i andra änden, i alla fall från början, sa att vi var välkomna. Sen under andra världskriget så skiftade det till att vi fick en högre nivå av invandring till Sverige. Och ja, det kom människor från Baltikum, våra nordiska grannländer, Tyskland,
Sen kom de från Grekland, Turkiet, Italien, Chile, kurder, ja, en hel rad. Och nu senast då är det många syrier och somalier, eritreaner bland annat, som kommer till Sverige. Allt som allt kan man säga att detta har gjort att vi idag har en utrikesfödd befolkning som uppgår till 16%. Så att invandringen är ju absolut ingenting nytt. Det som är nytt idag är att det kommer så många på en och samma gång. Och det är ju någonting som vi behöver hantera. Det ska vi prata mer om. Men kort så har ju invandringen till Sverige blivit, det har gjort att Sverige har blivit en framgång när man pratar om tillväxt och välfärd, jobbskapande. Och vi har ju en åldrande befolkning i Sverige, så att utan invandringen så hade befolkningen faktiskt minskat i 220 av våra 290 kommuner. Man kan ju också titta på andra länder som Tyskland som har haft en av Europas högsta invandringar historiskt också. Där har man ju också högst BNP i hela Europa. Tittar man på länder som har tagit emot färre invandrare, som Finland till exempel, då ser man att det går betydligt trögare ekonomiskt. Och det som också är viktigt att komma ihåg är att för varje 12 personer som invandrar till Sverige så utvandrar 5 personer. Så att de senaste siffrorna vi har för alla former av invandring till Sverige är från 2014. Och då invandrade 126 000 personer och 51 000 personer utvandrade. Vilket betyder att vi hade en nettoinvandring på 75 000 personer det året. Så nu tänkte jag ställa en lite klurig fråga till er och se om ni har koll på den. Varifrån tror ni att de flesta invandrarna kommer? Vi pratade 2014. Vilka tror ni är de två vanligaste länderna? Syrien. Afghanistan. Irak. Eritrea. Somalia. Norge. Vad sa du? Norge. Norge, vi ska se. Syrien var rätt, men en annan stor grupp är faktiskt återinvandrande svenskar. Sen 2014 så har ju gruppen syrier blivit väldigt mycket större, men vi har fortfarande en väldigt stor andel återinvandrande svenskar till Sverige. Och det tänker man inte på när man pratar om invandring oftast. Så tänkte jag ställa en annan fråga. Vad tror ni att är det vanligaste landet där vår utrikesfödda befolkning är födda? Någon som har koll på det? Finland. Finland. Det har ni bättre koll på. Finland är det vanligaste landet att vara född i Sverige. Det är också så att 50% av vår utrikesfödda befolkning är födda i ett annat europeiskt land. Det är också lätt att tro att alla som invandrat till Sverige är flyktingar. Men den allra största gruppen är faktiskt anhöriga. Ofta till andra flyktingar, men också till människor som har invandrat för jobb och som studerande bland annat. Och det handlar ofta om att mannen kommer först till Sverige, hittar sig ett jobb och en bostad. Ofta så vill man inte riskera att ta sig till Sverige med hela familjen, utan mannen brukar komma först och hoppas på att kunna få hit familjen sen. Nu i och med de nya reglerna för flyktinginvandring så har ju detta skärts. Det ska vi gå in lite närmare på senare. Jag ska också säga att den här gruppen är lite missvisande, eftersom den här gruppen som ni ser, EU-EES, det vill säga EU-medborgare, är väldigt mycket större. Man slutade registrera människor från EU i början av 2015. Så den gruppen är mycket större än vad den ser ut där. Så människor kommer hit av väldigt många olika anledningar. Man kommer hit för att jobba, studera. Man kommer också hit för att man behöver fly någonstans ifrån. Och så kommer man framförallt hit för att flytta till nära och kära. Så att migrationen kan ju beskrivas som en megatrend. Människor har alltid förflyttat sig på grund av jobb, på grund av nyfikenhet och kärlek, men också på grund av krig och förtryck. Och det är så 250 miljoner människor i världen lever i ett annat land än där de är födda. Och 60% flyttar mellan länder med samma utvecklingsnivå.
Så vi har ofta människor som flyttar från till exempel Sverige till USA för att jobba eller plugga ett par år. Vi har människor som flyttar mellan länder söder om Sahara till exempel. Och OECD beräknar att migrationen står för hela 40% av jobbskapandet i världen. Vilket är ganska fantastiskt faktiskt. Så att ur hållbarhetssynpunkt så är migrationen nödvändig. Det handlar också om att människor åker till ett rikare land och arbetar och skickar pengar hem till sin familj. Vilket ofta brukar vara en väldigt effektiv, snabb och flexibel inkomstkälla för en hel familj eller en hel släkt. Och ofta är väldigt mycket bättre för landet som helhet än investeringar som företag eller banker gör. För att de investeringarna försvinner ju ofta i när landet är i kris eller i politiskt turbulent. Med remitteringar som det heter, när människor skickar pengar till sina familjer, de består oftast då. Så att trots att vi har bara en liten andel av hela migrationen som utgörs av flyktingar, så är flyktingarna fler än någonsin. 60 miljoner, lite över 60 miljoner beräknas vara på flykt. Och de allra flesta människorna är på flykt inom sitt eget land. 20 miljoner människor tar sig utanför sitt lands gränser och 40 miljoner blir kvar i sina hemländer. Och detta ser vi i Syrien. Hälften av befolkningen i Syrien är på flykt. Men bara 4 miljoner människor har lyckats ta sig utanför Syrien. Så att de allra flesta är kvar. Och de allra flesta som då har tagit sig utanför Syrien hamnar i flyktinglägren i Jordanien och Libanon och Turkiet. Däribland väldigt många barn. EU har tagit emot 600 000 syrier ungefär. Och sedan kriget i Syrien startade så har Sverige tagit emot drygt 100 000 syrier. Vilket faktiskt är 1% av vår befolkning. Så man kan ju göra ett litet tankeexperiment att hade EU tagit emot 1% av sin befolkning så hade vi kunnat ge skydd åt 5 miljoner syrier. Vilket hade satt flyktingkrisen i lite annat perspektiv. Så förra året fram till augusti ungefär kunde vi säga att invandringen till Sverige, asylinvandringen till Sverige ser ungefär ut som den har gjort tidigare år. Men efter augusti så sköt den ju väldigt snabbt i höjden. Och det berättar ju en historia dels om hur konflikterna i många länder har förvärrats. Men också att situationen i flyktinglägren har förvärrats. Och många människor som väntat med att fly såg ingen annan utväg än att fly då under hösten och vintern. Och detta är ju väldigt mycket mer än vi någonsin hade kunnat ana. Och väldigt mycket mer än kommunerna har projekterat för. Så det är ju en utmaning framförallt för kommunerna. Men det är också så att i och med Sveriges skärpta asylregler som vi ska gå in lite på snart. Och ID-kontrollerna så har antalet asylsökande nu gått ner till 600 personer i veckan jämfört med de nästan 10 000 personerna som kom i veckan under oktober månad. Vilket i och för sig inte betyder att krisen är över för flyktingarna, utan långt ifrån. Så en kort genomgång bara av vad som har hänt i politiken. Den 22 oktober så beräknade Migrationsverket att upp till 190 000 människor kunde komma under 2015. Dagen efter så gick regeringen tillsammans med Alliansen ut med migrationsöverenskommelsen. Som i princip betydde att man ändrade kurs, man ändrade lite tonfall i migrationspolitiken. Nu var det tillfälliga uppehållstillstånd som skulle gälla som huvudregel, i alla fall tillfälligt. Med en hel del undantag för kvotflyktingar, ensamkommande barn och familjer. Man instiftade försörjningskrav för anhöriginvandring och man sa att alla kommuner ska ta emot. Det är den här nya lagen som infördes i måndags. Sen den 24 november presenterade regeringen ett andrum i flyktingpolitiken, vilket var en hel omvändning kan man säga.
Nu fanns det inga undantag för tillfälliga uppehållstillstånd, inga undantag för ensamkommande barn, inga undantag för barnfamiljer och så vidare. Nu är det bara kvotflyktingar som ska få permanent uppehållstillstånd. De här reglerna har ju inte trätt i kraft ännu, men man förväntar att de ska göra det senast sista april, tror jag. Det är också så att det är... Sverige har ju nu lagt sig på EUs miniminivå, så att de skyddsskäl som tidigare fanns som var Sverige-specifika har man tagit bort. Det är två grupper som berörs, det är skyddsbehövande i övrigt och synnerligen ömmande omständigheter som inte längre gäller som skyddsskäl. Och det här har utgjort ungefär 1500 personer förra året. Det är grupper som till exempel är väldigt sjuka och inte kan få operationer i hemlandet till exempel, som de här skälen har fångat upp. Man har ju också då som bekant infört ID-kontroller, vilket har... Det är många som har riktat skarp kritik mot detta och ifrågasatt motiveringen att det råder allvarlig fara för den allmänna säkerheten i landet. Nu ska vi gå över till att prata lite mer konkret. Hur kan vi då ta tillvara på det här andrummet som mer eller mindre ofrivilligt har skapats i Sverige? Ja, sysselsättningen är inte allt, men den är ändå avgörande för att vi ska kunna fortsätta ha en hög invandring i Sverige. Även efter det tillfälliga andrummet. Och för att andra faktorer ska ge sig som boende, attityder, gemenskap, språket. Det ser man inte i den här grafen, men på 40- och till 60-talen så hade vi faktiskt en sysselsättning bland den utrikesfödda befolkningen som var helt i nivå med den inrikesfödda befolkningen. Och på 80- och 90-talet ungefär så skapades ett glapp. Och det var trots att den utrikesfödda befolkningen hade en högre utbildningsnivå då än vad man hade haft tidigare. Och detta kan delvis spåras till den så kallade hela Sverige-strategin som innebar att flyktingar placerades ut i kommunerna främst där det fanns bostäder. Och man tittade inte så mycket på möjligheter till jobb och så vidare. Det handlar också om att finanskrisen drabbar utrikesfödda hårdare än vad de drabbar inrikesfödda. Men vi kan se här också att finanskrisen på 90-talet, efter den så återhämtar sig utrikesfödda snabbare än vad inrikesfödda gör. Så att den långsiktiga trenden är ändå att utrikesfödda närmar sig nivåerna för inrikesfödda. Men det går långsamt. Och det är framförallt männen som närmar sig inrikesfödda. Det ska också sägas att den inrikesfödda befolkningen i Sverige, bland kvinnorna så har vi den högsta sysselsättningen i världen. Så det är ju lite orättvist att jämföra så, kan man säga. Men det handlar också om mottagandet, att det är ju de männen som ofta kommer först och får det här jobbet och får kreditkortet och får språket snabbare. Och då går det kanske inte lika snabbt för kvinnorna att komma i jobb. Ska vi titta lite på hur det ser ut i Örebro län. Och där kan man ju säga att trenden följer ungefär den trend som finns för rikssnittet. 2014 låg sysselsättningen på runt 50%. Jag ska också säga att den här grafen är inte riktigt att jämföra med den förra, för att här visar vi förvärvsarbetande, alltså folk som arbetar. Det är skillnad på att vara sysselsatt och att arbeta när man pratar statistik. Är man sysselsatt så kan man vara i arbetsåtgärder och man kan vara i utbildning och sådär. Men här tittar vi bara på människor som jobbar. Så ungefär 50%. Och man kan se samma trend där, att finanskrisen drabbar både inrikes- och utrikesfödda. Och utrikesfödda närmar sig nivåerna för inrikes. Men som sagt, det finns ändå ett bestående glapp.
Här tittar vi på hela Sverige igen och vi ska inte gå in på alla siffrorna här, men det intressanta i den här tabellen är att man kan se att det blir bättre. Vi tittar alltså på andelen sysselsatta mer över tid. Så att har man stannat i Sverige 0-9 år så är drygt 50% av vår utrikesfödda befolkning sysselsatta. Medan man efter 20 år så är de allra flesta sysselsatta, 73%. Vi kan också se att människor som har bott länge i Sverige som är från Sydamerika har faktiskt högre sysselsättning än vad människor som kommer från Norden har. Och det har att göra med den höga invandringen vi hade från Chile. Där var det många högutbildade människor som flydde regimen. Så att födelseregionerna här representerar ju också olika skäl till att människor har flytt. Flyr man från Afrika och från vissa delar av Asien så är det ofta att man blir flyktingar och då har man, då kommer man kanske från länder där man inte har haft chansen att utbilda sig eller där man inte har haft möjligheter till jobb på samma sätt som från andra regioner. Så att man behöver gå in och titta på olika kategorier och vilka det är som har problem på arbetsmarknaden. Det är ju långt ifrån alla invandrare som har sysselsättningsproblem. Den här grafen visar hur det går för människor som har olika former av utbildningar och jämfört med vistelsetid i Sverige. Så vi kan ju se att utbildning spelar en väldigt stor roll. Har man en förgymnasial utbildning bara så räcker inte det. Även om man har bott 30 år eller längre i Sverige, då är knappt hälften sysselsatta. Har man däremot en gymnasial eller ännu bättre en eftergymnasial utbildning så går det väldigt mycket bättre över tid. Så här ser det ut i Örebro bland utrikesfödda befolkningen. De allra flesta har en gymnasial utbildning. En hel del har också en eftergymnasial utbildning. Så att då kan man fundera på förklaringar till hur det kommer sig att bara 50% av de utrikesfödda i Örebro län är sysselsatta. Om det inte har så mycket med utbildning att göra så kanske det har med språket eller med mottagandet och framförallt det vi ska gå in på nu, hur man bemöts av samhället, mottagandet. För att forskningen visar att attityder till invandring spelar en avgörande roll för integrationen. Det är alltså inte bara invandrare som ska integreras utan att vi i samhället ska vara beredda att släppa in och mötas. Och det handlar om allt ifrån politiker till myndigheter, arbetsgivare och civilsamhället. Det är jätteviktigt här. Det finns också studier som visar att ett aktivt föreningsliv är väldigt viktigt för den här första kontakten med näringslivet och med arbetsgivarna och att få chanser till jobb. Det har också gjorts en intressant studie om diskriminering på arbetsmarknaden där man skickade ut samma ansökan med samma meriter men med olika namn. Så att ett namn var Mellanöstern klingande och ett namn var svensk klingande. Och resultatet av den här studien är väldigt tydligt. Där ser man att personer med Mellanöstern klingande namn fick bara hälften så många svar som den personen med svensk klingande namn. Och det blir ännu mer tydligt när man bryter ner det på kön att killar diskriminerades ytterligare då. Och det man har kommit fram till i forskningen är att negativa attityder formas främst av farhågor på två olika områden, nämligen ekonomiska och kulturella konsekvenser för landet och för en själv. Och ekonomiska konsekvenser, det handlar om påverkan på arbetsmarknaden och på de offentliga finanserna. Och när man pratar om kulturella konsekvenser så handlar det om att man ofta är orolig för vilka konsekvenser det får, att det kommer människor med olika kulturer och sedvänjor och språk till Sverige. Och generellt så kan man se att negativa attityder till invandring är mer vanliga bland lågutbildade, arbetslösa och äldre. Och det kan ju låta logiskt eftersom dessa grupper ofta är lite mer
ekonomiskt svaga och att man då kan känna sig hotade av invandringen. Men bland de här grupperna så handlar det faktiskt främst om att man är rädd för de kulturella konsekvenserna just. Och här säger ju forskningen också att kontakthypotesen är ju otroligt viktig. Alltså möts man, träffas man och interagerar, jobbar man på samma arbetsplats eller möts genom att spela fotboll tillsammans så brukar skillnader överbryggas och man kan mötas. Men i Sverige så lever vi väldigt segregerat, dels i hur vi bor, men också hur det är uppdelat i civil och i föreningslivet. Och det skapar ju oro och misstänksamhet och myter. Så kommunmottagandet är otroligt viktigt. Och här kan vi se att samtidigt då som sysselsättningsskapet generellt i Sverige har minskat mellan inrikes och utrikesfödda så har de regionala skillnaderna ökat. Förlåt, det kan vi inte se här, men det är så det är. Den här grafen visar en studie som vi har varit med och gjort. Det är en forskare som heter Jan Ekberg som har undersökt den stora gruppen bosniska flyktingar som kom till Sverige på 90-talet och utplacerades i olika kommuner då genom den här hela Sverige-strategin som jag pratade om. Och det gjorde att han kunde titta på hur en relativt homogen grupp av människor med liknande utbildning och liknande humankapital gick för dem i olika kommuner. Och då kan man ju misstänka att kommunmottagandet hade en hel del att göra med hur bra det gick. Och det man kan se är att det finns enorma skillnader. Det gick väldigt bra för människor som flyttade till Gnosjöområdet. Medan det gick väldigt mycket sämre för människor som flyttade till Malmö. Och det handlar inte bara om mottagandet. Utan det är ju såklart att det handlar om vilka branscher som det finns tillfällighet att få jobb i. Och framgångsfaktorerna i Gnosjöområdet var just att det fanns en aktiv industri där människor kunde få jobb tidigt utan att kunna språket perfekt. Men det handlade också lika mycket om den informella kontakten med arbetsgivare som människor kunde få genom att till exempel spela fotboll. Där fick man sin första kontakt med sin arbetsgivare och ju fler människor som fick jobb desto bättre rykte fick den här gruppen och fler kunde anställas. Man hade också en stor entreprenörskapsanda i Gnosjö. Så generellt så kan man ju säga att mindre kommuner har ju större chans till sådana här informella nätverk och att kunna interagera genom föreningsliv. I större städer som Göteborg, Malmö och Stockholm så är det inte lika enkelt och där är tjänstesektorn ofta större. Men det finns också ett väldigt bra exempel just från Örebro. När Posten skulle anställa 500 människor i Hallsberg så ville man undersöka om nyanlända invandrare som inte formellt kunde uppfylla de kraven som man efterfrågade ändå kunde bli anställningsbara på ganska så kort tid. Så det man gjorde var att Posten samarbetade med kommunen och Arbetsförmedlingen och skapade en skräddarsydd utbildning under 15 veckor där man utbildade 50 personer med språkstöd. Och efter den här utbildningen så blev 30 personer av de här fast anställda. Ytterligare 10 fick kortare jobb och andra vidareutbildade sig. Så hade man bara gått på de formella meriterna så hade ju ingen av de här personerna fått jobb. Men nu såg man en chans att kunna gå runt detta på ett ganska så enkelt sätt. Och plötsligt så blev väldigt många människor anställningsbara. Så det spelar en väldigt stor roll vad ni ute i kommunerna gör. Man kan också se att på kort sikt så har faktiskt ungdomsarbetslösheten minskat. I och med att det är väldigt många ungdomar som får sitt allra första jobb med att hjälpa flyktingar. Så det är ju positivt på ett sätt. Så lyckad integration, vad är hemligheten? Ja, det är ju svårt att svara på, men det är just det som jag har nämnt här. Att just en avbyråkratisering och att se människan, en individualisering av mottagandet. Och
just det här att mötas, att ha ett aktivt föreningsliv. Föreningslivet i Sverige är idag väldigt segregerat. Det är ju få utrikesfödda människor som är aktiva i föreningar. Man är snarare passiva medlemmar och man skapar etniska föreningar snarare. Så man behöver jobba för att få upp människor i organisationerna. Snarare än att erbjuda språkcaféer för nyanlända till exempel. Så, vilket också är bra. Men så kan man arbeta aktivt för att få upp människorna i organisationen och bli aktiva. För då har man sett att detta ger ringar på vattnet. Och det ger stora chanser till större kontaktnät och till jobb. Så vad kan du göra redan nu? Ja. På jobbet så finns det ju väldigt många sätt att integrera invandrare genom mentorskap. Det finns ett initiativ som heter Mitt liv till exempel, där yrkespersoner möts. Man kan ha praktikplatser och nystartsjobb. På fritiden som sagt så kan man arbeta för att få in nyanlända människor i föreningen. Och privat så kan man ju gå på till exempel språkcaféer, man kan vara med och ge läxhjälp. Man kan också anlita något som heter invitationsdepartementet. Jag vet inte om ni har hört om detta. Jag har provat det. Man kan då anmäla sig att man vill äta middag tillsammans med en nyanländ familj eller en nyanländ person eller ett par. Och så får man antingen bjuda på middag eller så får man gå hem till någon på middag. Och så blir det som det blir. Vissa möten blir väldigt lyckade, andra blir intressant möte, men kanske inte en kontakt man vill hålla kvar. Men det är ett sätt att mötas. Så med det så vill jag säga tack för att ni lyssnade. Gå gärna in på vår hemsida forus.se och även migrationsinfo.se då, som jag hoppas för om ni vill veta mer. Det ligger ett par böcker ute på borden. Jag lyckades inte ta med mig böcker så att alla bord kunde få, men jag tror att man ska genom Frida kanske kunna beställa migrationsinfo för alla om ni är intresserade. Och det är ju då en bok som sammanfattar lite grann vad vi har för information på hemsidan, och det är lite grann det jag har pratat om. Det är forskning och statistik om migration i Sverige. Så tack för mig. Tack Linda. Tack Linda, nu hördes det.